Du, titta, varför går han? Du, dina skor, Jimmy. Du har så mycket... Vad har hänt för roligt här nu då? Nej, ingenting. Ingenting? Nej, en ord. Fan också. Looks real. Blir du rädd? Ja. Varför skulle du hålla på? Varför måste du se allting? För du är jättetråkig. Man sätter ett prank och så kommer han. Nej. 300 meter ditåt på ett berg. Nej. Jag kände direkt en sån sjätte sinne och sån paranoia. Ja. Det händer något. Nu har jag inte sett dem. Nu är de väldigt tysta där borta. Return. Return to the vehicle. Trespassing som har det. Bilen framför oss är det. Bara ligger med. Jävlar vad de sköter. Bara pum. Det är som vanligt, du ska göra något. Nej. Jag tänkte så här, det är jättekul, vi bara går rätt igenom. Det gör väl inget. No trespass. Nej. Vad händer om man går längs vägen då däremot? Är det också trespassing eller? Road closed, jag vet inte. Road closed men inte no trespassing. Nej, det är en definitionsfråga. Men då, vi... Ja, men jag undrar just det, vad fan... No trespassing, violators will be prosecutor. Prosecutor. Men... Närmar sig skrattar man, eller? Gör inte det? Hon jagar dig, Emil. Du, vad tänkte jag på? Hur kommer vi tillbaka då? Måste vi åka tillbaka hela skiten, eller? Jag lovar, vi kommer inte komma så långt från vår bensin. Nej, så här ska vi göra nu, tror jag. Var ska vi bo i natt? Jag håller på att leta fullt, men det finns ju ingen mottagning, så jag kan inte göra så mycket. Nej, det blir vad det blir. Ah, ja, men då har man ju sitt där i alla fall. Är det brännärsla där, eller? Ta på dem, Emil. Nej, jag är för rädd, Johan. Kan inte göra det. Men ta på dem. Det är sån här poison, vad heter det? Poison ivy. Mm. Som man gör att hästar tar liv av sig. I Australien. Alltså? Ja. Fan, vad gör du? På riktigt? Nej, det var ju, det är ju någon buske som... när hästar blir stuckna av den så Nej. Hoppar de ut för stup. För det slutar inte göra ont. Aha. Det låter jättemysigt. Ja. Och ringa och åka upp där en bit. 5 miles, hur långt är det? Vi kommer typ bara 5 miles med bilen. Det finns ingen risk att vi ska åka bort och kolla dem. Bara se vad som händer, eller? Det kan inte ge något. Simpsons intro, va? Ja. Open the door, I believe that my heart will go on. Near, far, wherever you are, I believe that the Lord will av vitt, säger jag bara. Ja. Åh, gud, helvete. Du var aldrig förstörd, tror jag. Var det var med nyfagelisterna. Vi har tagit in på ett hotell med 2 rum. Ja. Matti tog sitt rum. Och jag och Volke tog 1 rum. Ja. Och totalen på det här köpet var 500
någonting. Eller 5000 kronor ish någonstans. 5250. Ja. Är det för två rum? Ja. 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 Och vi ska dela det här på tre. Jag har inte lagt någonting. Nej, jag har lagt mest och han har lagt näst mest. Ja. Och det är dollar vi har. För det första är det dollar vi har den summan. Ja. Vad vi har lagt. Ja. Vad ska vi ge? Vad ska vi lägga? Vi ska dela allting på tre. Mm. Ja, men det är ju så jätteenkelt. Ja, men fuck it, vi köper på tre liksom. Men är det inte så enkelt som att... Men om det är 1700 per person. Han ska ge ut... Om vi gör som så här... 1700. Kolla, om vi gör som så här. Jag och Volke delar ju på ett rum. Så delar vi på det här rummet till exempel. Då skickar jag hälften till honom. Ja. Så, då har du fått hälften utav det rummet. Ja. Ja, men det stämmer inte, för rummen kostar olika. Men så här är det, du ska ge bort 1700 ska du ge bort. Delat på dig och mig, eller hur? Ja, så vi ska få procent. Jo, vi ska dela ut 1700 till dig och mig, ska jag göra. Ja. Ja, men det går inte. Men hur räknar man det? Ja! Jävlar, vad hjärndött. Vänta, totalt. Jag vet, jag tror jag har inte. Jag ska bara komma in. Nu tar jag den långa vägen nu, det fick man inte göra, sa vi. Nej, men det är väl inte den långa vägen. Det enkla är ju så här. Ja. vänta. Nej, är det så enkelt? Ja, vänta. Det är den här jag får lite panik på, för om jag vill sudda här. Men det är så mycket siffror. Om vi gör så här. Vi räknar ut i dollars. Nej, det låter jättejobbigt. Nej! Så här är det. Så här gör vi. Säg inte först, jag hade det före. Jag skriker rätt ut. Ja, säger jag. Så här är det. Ja. Johan, jag tänker mig att jag, det är av de 2000... Prata äpplen. Av de 2800 som jag har betalt. Äpplena. Så räknar jag bort, vad är kvar efter 1700? Gud, det låter som att det ser igen. Jag orkar inte med det här. 2800 har jag betalt. Ja. Sen räknar jag, om jag drar av minus 1700 på den summan, då ska jag ha den summan som blir kvar av Johan. Om Johan då ska föra över sig att det blir 600 till mig av de sina 1700, då ska du ha resterande. Vet du vad? Ja, absolut. Det är löst. Absolut. Jag vet inte när jag slutar lyssna. Men om man kör i dollars. Jag vet inte vad, jag har ju löst det. Plus att dina dollar plus mina dollar. Och så delar vi det på tre. Och då vet vi. Jag har redan löst det. Okay. Jag vet inte varför vi fortsätter prata för det. Det är ju löst. Ja, det är så mycket siffror. Det är så mycket siffror. Du ska ha 1700 mindre. Nej, du ska ha 1700 mindre. Ja, men han ska också ha 1700 mindre. Ja, precis. I slutändan ska det vara 1700 mindre. Mm. För kommer man fram till. Vi säger så här, 2,8 har jag betalt. Ja. Inte 28,000. Då ligger du över. Då ska du ha minus 1700. Men minus 1700, ja. Då är det 1,1 kvar. Då är det där, om jag och Matte delar på den summan. Du ska ge 1700 till Volke, jag ska ge 600 till Volke. Så blir det. För om jag ger 600 till dig, så har ju du 1700 på den summan som är kvar där. För då har du betalat 1700 med. Kolla här! Vad gör du nu? Kolla här! Du har betalat 2,8. Ja. Du ska betala 1700. Ja. Om Göja ger dig 1700, så har du betalat 1,1. Jag har betalat 1,100 för mycket just nu. Ja, precis. Och då ska vi, därför delar jag Matti och swishar dig 550 kronor var. Då är du break-even, eller hur? Ja. Då har du betalat den summan. Då har jag betalat 550 kronor utav mina 1700. Det innebär att de här resterande pengarna på dem ska jag ge till Matti. Eller hur? Lyssna nu på mig. Jag har betalat 2,8. Vilket betyder att jag tar minus 70. Jag har betalat 1,1 för mycket. Eller hur? Ja. Så 1,1 ska jag ha tillbaka. Ja. Så att det går ner till 17. 1,1 ska du ha tillbaka. Jag ska tillbaka 1,1. Och jag ska tillbaka. Och då ger Johan mig 1,1. Ja. Då är han kvar 600 och de ska du ha. Så blir det tvärtom kanske. Jag går ut där. Så min summa minus 600 ska vara 1700. 241,52. Ja, vi säger att det är 2,4 då. Ja. 2,4 minus 600 är 1,8. Men det är nästan, men det har med konverteringen att göra. Ja. Det är bara att vi har inte de korrekta summorna framför. Jag hade rätt och när jag sa det, jag sa, fan vad coolt. Ja, var det där jag sa det? Ja, hade alla tre det? Ja, men matematikens lagar. Så filma ut en gång och så säger att jag uppskattar inte det på 5 år.
Det sämsta vyn jag varit med om någonsin. Jag uppskattar den här sidan. Jag gör det, jag är svintrött. Jag vill aldrig mer se det igen. Jag är trött på det här, så jag tar dem för det här rappat. Det är inte jag är trött på. Och kolla åt sidan. Jag har suttit så här i 10 timmar. Känns det fortfarande bra med den eller uträkningen där, eller? Ish. Jag tror det. Hade vi räknat dollar som jag sa. Men då, ja, du, om du hade räknat dollar då skulle du ju fortfarande räkna ut sen vad det här blir i kronor. Ja, ja men det måste ju alltid göra. Men det är ju enkelt att räkna ut. Ja. Det är enkelt att räkna ut vad det blir i kronor för det är ju bara slå de dollarna när det blir. Kan vi få on the record att mitt sätt var bäst. Det enda ditt sätt var om vi gör till dollar istället, men då har du ju inte lösningar, då har du bara ändring av valuta. Ja men då slipper vi ju räkna du kronor. Det är jag som säger att vi kör lira istället. Och så säger jag att jag löser det. Ja, men vi betalar ju inte lira, vi betalar faktiskt dollar. Ja, men du har ju inte lösningen, då har du ju bara att konvertera till en annan valuta. Det var det du gjorde. Eftersom vi betalar i dollar kan man plussa ihop dollarn och dela ut i dollar. För då vet man vilket dollar som ska föras över och sen får man räkna vilka dollar som ska till vem. Jo, jag förstår. Men konverteringen är med på. Men då hade du hade ju inte lösningen på hur vi skulle dela upp de här dollarna. Ja, men det är vi ju. Ja. Förutom jag. Nej, jag vet inte heller. Du hamnar han för mig då. Ja, okej, jag tar på mig det. Jag var lite dum. Ja, nu vill jag fråga dig igen. I dollars, vad hade du betalt? Vad skriker du för? 241,52. Ska vi göra på ditt sätt här. Det är alltså 526,43 dollar. Ja. Och så ska vi dela det på 3. Nu vill jag att du behåller 175. Ta ner fingret. Behåller 175 där. Ja. Ja. Varför tar du inte komma för? Okej, okay, behåll 175,5. Är det sant? Har du kvar den nu? Ja. Vad står det nu då? 175,5. Det är vad vi var och en ska betala. Jag har betalt 284,91. Och så tar jag det minus där. 175,5. Det betyder att jag ska ha 109,41 dollar. Det var ju lättare, det var ju det du tyckte var så bra. Ja men nu är det för höjd skillnad så jag fattar ingenting längre. Det var det här som var så bra. Matti, det var det du tyckte var så bra. Det betyder att jag ska... Var inte där och pilla på min uträkning nu. Ta upp den här igen. 175,5. Det betyder att jag ska ha 109,41 dollar av Johan. Jag vill inte säga det, men det är samma som innan. Ja, just det som du sa. Ja, just det. Det är 1063. Och nu börjar din uträkning, Matti. 1063 kronor så ska du ha till mig. Ja. Ja. Vad håller du på med? Jag behöver din uträkning där. Det var 175,5. Är det den du behöver? Är det uträkningen du behöver? Ja. Nu behöver jag penna och papper också. För att... okay. Men gud. Okay. Jag måste ha en räknemaskin också. Av Johan ska jag ha 1063,41. Mm. Då är frågan vad Matti ska ha av dig nu då. Med den här dollarsuträkningen. Ta inte bort det där nu. Behåll det där. Ja. Behåll det. Ja men jag har inte suddat det Jimmy. 109,41. Det har blivit mörkt där. Nu ska vi se här. Vad hade du här? En gång till. 5 minus 109,41. Det är lika med. Vad gjorde jag precis? Vad var det jag skulle lösa?